Hej och välkomna till en ny video med mig, Pestafan. Igår fyllde jag år, yay för mig. Och det betyder att julen ska få komma in äntligen. Jag har varit och köpt lite juldekorationer här idag. Jag ska sätta upp lite julkulor och sånt. Så att det får ni se nu. Lite julmys alltså. Så, pyntat det här lilla trädet på ena sidan. Andra sidan gör inte så mycket, för jag tycker att ställa det här. Sådär. Ja, jag vet inte. Det både funkar och inte funkar. Det är ju konstigt att man ser så mycket. Det ser bättre ut på håll, gör det ju. Finns det också en chans att jag kanske flyttar den och sätter den borta på bordet här också? Ni kan få bestämma. Ni kan skriva en kommentar i kommentarsfältet, va? Om jag ska ha den där uppe eller om jag ska ha den här. Den är ju ganska lagom för det här bordet också. Och det ser ut sådär. Det är ju mysigt med en julgran i och för sig. Då får jag hänga runt kulan lite mer. Den här är från Ikea. Den var lite såhär stabbig i granar. Eller grenar. Så att de vill inte riktigt hänga ut. Men ja. Nog om det! Fortsätt med att hänga kulor! Nu ska vi se. Jag tror jag har julgranskulor i här. Nej. Ni är tomtemage. Bra att ha. Här ska vi se. Jag har precis varit nere och hämtat upp mina jullådor. Här har vi Rudolf. Och vi har julkulor. De ska ju upp i den stora julgranen. Och nu ser jag att de har inte trådar på. Så det får jag ju fixa. Okej, de ska upp i den i alla fall. Sen har jag de här. Och de här är lite häftiga. För detta är då... sådana. Och då är den så här, va? Man sätter i alla fall i batterierna. Och sen så får man med en fjärrkontroll. Och då kan man tända och släcka. Så det är ingen kabel. Hur bra är inte det? Så, då är julen inflyttad och fin. Gud vad härligt. Jag är faktiskt riktigt nöjd. Julgranen är köpt på Rusta, kostar 99 kronor. Bättre än väntat skulle jag säga. Nu ska jag sätta fast lite häftigt på den här på folk som har skrivit i kommentarerna var de bor någonstans. Gör det du med. Så kommer jag sätta ut. Bor du i Göteborg? Skriv gärna typ så här Kungälv eller liksom så specifikt som möjligt när det är just de storstäderna så jag kan sätta det liksom. Så att så många som möjligt får plats helt enkelt. Själv bor jag i Halmstad så att jag ska sätta en svart prick där kanske för mig. Annars var det inte så mycket mer jag ville säga idag egentligen. Jag ska sätta upp lite gardiner och lite sånt så att det kommer bli lite mer julpysselvideos. Om ni vill se det så lämna gärna en kommentar och en liten like. Så vet jag att det är någonting som ni vill se. Ha en trevlig dag.